helt fantastisk kväll här i Stockholm. Människorna är glada. Och vad som gör det ännu bättre är att det är en man som står här och spelar sin musik för oss. Se vad alla glada är. Ja, hur ska vi få för hitta fler som honom som kan spela för oss såna här trevliga sommarkvällar? Skicka in dina förslag på pepsi.se. Jag ser väldigt mycket fram emot att få mer av sånt här.